Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna ska ni vara till Lego Star Wars The Complete Saga. Och nej, tyvärr, det här är inte Skywalker Saga som kommer den 5 april förhoppningsvis. Men jag tänkte så här, varför inte spela igenom detta spel? För förhoppningsvis så kommer jag hinna spela igenom hela det här Lego Star Wars-spelet innan Skywalker Saga kommer den 5 april. Jag är så sjukt taggad på den 5 april. Och så den här lilla snutten som kommer fram när man inte har rört kontrollen på typ 30 sekunder. Jag vet inte. Vi ska köra igång. Det var som ett tecken på. Sluta pladdra, kör igång. Vi kör det. New game. Nu kör vi. Jag är faktiskt riktigt taggad på det här. Det här är ju ett jättegammalt spel. Alltså det jag spelade innan det här, det var ju Lego Indiana Jones 2. Det kom 2009 tror jag. Det här kom 2007. Hur länge sedan är inte det? Det är helt galet. All right, jag har Qui-Gon Jinn och sen så har vi Obi-Wan Kenobi. Jag vill ju vara Obi-Wan Kenobi och jag har mina powers också. All right, nu ska vi se här. Här har vi 1, 2, 3, 4 och 5 och 6. Så det här betyder... Det var något frågetecken. Ooh. Vad är det här? Ah, karaktärsskapare. Okej. Okay. Någonting sånt. Vad gör man... Okej, vi får bara pengar för att använda det där. Alltså, det, med tanke på hur gammalt det här Lego-spelet är. Alltså, för att det är jättegammalt. Så... Nej, men titta, det här husmannet. Det ser... Helt ärligt, förvånansvärt bra ut för att vara så pass gammalt. Jag spelar en minut, jag har gjort 0%. Vad har vi här? Hints! Characters? Extras? Enter code? Nej, det är fusk. Gold bricks? Story clips? Coolt. Hur många karaktärer? Åh, det var inte bara karaktärer, det var en massa fordon också. Oh my god, det finns ju hur mycket som helst. Okej, vi struntar det. Jag förmodar... ska det där vara någon battle kanske? Ja, struntar samma. Vi kör nummer ett. The Phantom Menace. All right. Jag kom fram. ja, givetvis. Den här... Här väljer jag vilken av filmerna jag ska köra. Så då har vi Phantom Menace. Det här är första. Så det här betyder att på Phantom Menace då finns det alltså... Det finns 6 stycken banor. Plus ett frågetecken som är kanske någon så här bonusbana av något slag. Och vad finns det mer här? Det var ett väldigt... enkelt upplägg faktiskt. Det är väldigt linjärt. Jag tror inte att det är någon form av öppen värld här. Det här måste ju vara en RTD2. Får någonting för att jag bygger ihop den här? Det är klart att jag måste få någonting för att bygga ihop den. Vad får jag då? En peng, en guldkloss. En skatt. Jag fick en peng. Okej. Okay. Jag fick 1000 spänn. Vi kör. Negotiations. Story, free play och challenge. All right. Och i vanlig ordning så är det så otroligt tråkigt att jag har varit tvungen. Jag har valt att plocka bort musiken. Den otroligt fantastiska musiken. Men det blir claimat. Allting blir bara claimat. Vi hoppar över det här. Vi trycker på knappen så att vi får hoppa förbi. Alltså, det kommer bli en sån otroligt stor skillnad att gå från det här Lego-spelet, Lego Star Wars-spelet, till Skywalker Saga. Alltså det kommer vara skillnad som natt och dag. Alltså förstå hur många år det är emellan. Men det kommer vara så galet stort. Jag har ju sett de här videoserna som man kan se. Och det är, alltså jag är här uppe. Jag är superhypad. Jag är galet hypad. Det kommer bli så löjligt bra. Det kommer bli så löjligt bra. Nu är det dags. Okej, vad har vi här då? Jag vill inte vara Qui-Gon. Jag vill vara Obi-Wan. Obi-Wan är ju... Ja, Qui-Gon och Obi-Wan så är ju Obi-Wan min absoluta favorit. Definitivt. Jag tror att jag har ganska hög volym. Jag måste faktiskt sänka volym lite grann. Det är jättehög volym. Okej, där har vi... What? All right! Jag fick pengar för det. Jag hoppas inte den där lilla snutten blir claimad. Man har ju några sekunder på sig som man kan faktiskt spela någon form av copyright musik. Men man vill inte spela för mycket. Okej, vi går igenom här. Vi öppnar dörren med våran force. Ja, alltså grejen är att jag har ju
Jag har ju liksom gått igenom jättemånga Lego-spel och jag har ju alltid gått igenom dem i liksom fel ordning. Så att jag har ju i princip börjat med det nyaste och sen så har jag gått bakåt i tiden. Vilket jag tycker ändå är ganska trevligt, för då får man ju som en sån där... Man får verkligen en riktigt, riktigt tydlig känsla för hur spelet har... Eller hur Lego-spel har utvecklats. Och tittar man liksom på hur karaktärerna ser ut, alltså... De ser inte klok ut. Eller jo, det gör de väl. Men de ser väldigt, väldigt enkla ut gentemot om man skulle då jämföra med de nya Lego-spelen. Och framförallt om man tar... Där behöver vi ha en C-3PO. Tar man då och tänker sig att... vad är det här? Att man ska jämföra det här med det kommande Skywalker-saga. Så Jesus Christ, vad det... My god vad pengar! Så kommer det vara helt, helt amazing. Jag är så löjligt taggad på Skywalker-saga. Jag var super, super taggad när DC Super Villains. Hallå, händer ingenting här? Varför funkar inte de här? Kan jag inte använda kraften? Varför kan jag inte använda kraften? Jag puttar bort Qui-Gon. Vad händer? Varför? Nu. Jag måste tvunga så här. Jag var för nära. Vad höll jag på att säga? Jo, Lego DC Super Villains, det var ju ett helt magiskt bra spel. Alltså det var fantastiskt. Och just att man fick skapa sin egna superskurk. Det var galet, galet bra. Och nu vet jag inte. Eller jag kan inte tänka mig att man ska skapa sin egna Star Wars-karaktär i Skywalker-saga. Vi ska ju följa filmen givetvis. Men hur som helst, det kommer bli episkt. Det kommer bli bra och jag kommer älska varenda liten sekund. Hör du? Kom. Av det spelet. Nu, det låter lite konstigt att jag bara så snackar om ett kommande spel när jag håller på att spela det här spelet. Men det är sånt där... Det är trots ändå... Det är Star... What? Vad var det där? En power-up? Jag har fått en lila ljussabel. No way! What? Vad gör den då? Jag fick True Jedi till och med. Okej, okay, kan jag ta kontroll? Jag kan ta kontroll över honom. Ha! Nice! Men nu vill jag byta. Nej, då tappar jag min power! Det var ganska coolt ändå att man kunde få power. Egentligen så jag tänker så här att jag i normala fall så vill jag alltid utforska varenda liten detalj när jag spelar. Men nu kör vi story och då kommer man inte kunna fullfölja allting. Och då tänker jag så här, då väntar jag tills man kör free play. För jag tror faktiskt att jag kommer hinna köra story plus free play innan det här Skywalker-saga släpps. Jag tror faktiskt det. Beroende på om det inte kommer något annat spel som jag slänger in emellan. Det får vi helt enkelt se. Men det kommer bli awesome. Jag är jättetaggad. Jag är på riktigt, riktigt taggad. Och det här kommer bli fantastiskt. Och återigen, jag vet att jag sa det tidigare. Jag är faktiskt... Jag kan ju lyfta dig. Jag kan putta på dig. Okej, inte lyfta, men jag kan putta. Jag tycker... Nej, men... Lille rackare. Jag tycker att det här, för att vara så pass gammalt, så ser det förvånansvärt bra ut. Och förhoppningsvis så håller det här spelet... Jag kan dodge och reflekta blastables, okej. Förhoppningsvis... Det här är ett minikit också. Jag avbryter mig själv. Det jag skulle säga är att förhoppningsvis så... Jag har glömt vad jag skulle säga. Minikitet avbröt mig. Så är det. Ibland blir det så. Det är helt... Jävla power up. Om jag tar och håller in den knappen. Boink. Boink. Nice. Okej. Det här Lego-spelet är inte alls lika hastigt och hetsigt som de andra Lego-spelen brukar vara. Den där vill vi ta. Ska vi lyfta upp? Nej. Lyfter den dit. Och så lyfter vi den dit. Och så lyfter vi den... Nej. Det här är nice att jag blir faktiskt... jag blir till och med avbruten när jag har aktiverat mig med att använda en av mina powers. Visst borde jag kunna kasta mitt svärd? Nej, det kan jag inte göra. Jag ska... Jag ska ta och... Kan jag inte deflekta den till honom, han där uppe? What? Varför kan jag inte deflekta till honom då?
Vad händer med om jag skickar iväg det? Okej, sådär. Det var nog ganska nice. Kan jag skicka iväg det dit upp? Nej, det kan jag inte göra. Okej. Men om jag nej, då kommer det bara ännu mer. Vi tar bort den här då. Så. Och så tar vi och lyfter upp den där. Så. Okej. Ah. Är det så här? Och så ska du ta... Ska jag hämta den? Så. Varför vill jag ta mig hit upp då? Jag vet inte. För att jag vill ta mig hit. Okej. Jag fick inte de pengarna jag vill ha. Ah. Kolla här. Vi flyttar på den hit. Nej, men vad hände med den här då? Blev han... deflektades ett blasterskott mot honom där. Så kan det för sig vara. Så kan det ha varit. Där blev en R2-D2, men det har jag inte. Men för R2-D2 kan väl säkert flyga i det här spelet. Mest roligt. Okej, vi fortsätter. Vi har massor med andra saker att göra. Vi har ett uppdrag att utföra. Uppdraget ska utföras. Åh, titta! Där är de. Sköld droidsen. Som inte heter Sköld droid, som heter någonting annat. Men det har jag glömt bort. Okej, den ska dit. Och de här, ingenting. Men här! Nej. Vi flyttar den då. Ska den alltid sättas liksom ovanpå den där? Blir det här någonting med... Nej, jag vet inte. Är det någonting? Okej, jag gick sönder. Det hade man nästan kunnat räkna med. Om jag ställer mig här då. Och så... Okej. Vi tar och vickar på saker och ting. Och så bygger vi om någonting. Vi bygger... What? Men du, det här är ju röda klossar. What? Varför var massa röda klossar här så? Aha! Ska han äta? Eller? Okej, nu funkar den inte. Det låter som att jag har något... Ah, där har vi delar. Vad bygger vi upp då? Jag vet inte. Nej, men det är sådana där... Vi kan åka på den här. Alla karaktärer förutom droids. Nej, det var inte för att förstöra skölden. Jag trodde att det skulle vara för att förstöra deras sköldar. Oj, vad det hackar jättemycket när man... när man åker. Vi måste förstöra skölden kanske. Hur ska jag ta död på den där då? Ska jag ta... Nej. Ja, så okej. Man måste ta och skinka på dem lite grann tills man tappar skölden. Så skölden måste bli tappa kraft. Okej. Det är som vanligt i och för sig. Det är i och för sig som vanligt. Där ska vi ta den där. Vi flyttar på den. Återigen, alltså jag känner i hela kroppen, alltså i varenda liten atom i mig blir supertaggad av att Skywalker saga snart här. Det kommer bli så löjligt bra. Jag ställer mig här så får Qui-Gon ställa sig på andra sidan. Och så tar vi och sköldar. Och så tar vi och går fram lite grann. Kan vi ta och fixa någon? Nej, vi får skinka båda på vanligt sätt. Vi kan ta och använda... Jag tänkte att vi skulle använda lite power. Wow! Kötte på hur många som helst. Kommer det komma fler ur den här då? Det är som... Jag tänkte som mamma droiden, men det är inte det. Det är en farkost. En droid carrier, eller vad den kallas. Den får heta vad den vill. Jag vet inte. Den heter någonting. Jag borde nästan ta och... plugga in namn på Star Wars karaktärer och fordon och allting inför det kommande spelet. Det kanske borde göra. Kommer jag göra det? Förmodligen inte. Det handlar inte om att kunna namnen på alla karaktärer. Det handlar om att man ska ha roligt. Det kommer jag ha. Det kommer vara fantastiskt. Vi hoppar in här. Jag tror jag ska in dit. Japp. Haha! Det finns ingen här. Varför smyga sig in på det där viset för? Nej, var det här slut? Det var slutet på den! Wow, vad kort de var! TC-14 fick vi. Nice, det var det enda jag fick. Jag fick True Jedi i alla fall, det var ganska trevligt. 100%. Undrar om det är svårt att få True Jedi.
stud total. Egentligen så skulle jag helst så skulle jag vilja spela free play just nu direkt. Men jag tänker mig att det kan säkert finnas karaktärer jag måste ha för att kunna fullfölja eller få 100% på free play också. Så att jag får nästan vänta med det. Jag tror att jag får vänta. Continue story eller tillbaka till Mos Eisley, till kantinen. New characters. Jaha. Det tänkte jag inte på. Jag får välja sparfil nu. What? Okej, okay, vi kör ettan då. Confirm save, yes. Så jag får välja sparfil nu. Det var helt crazy. Autosave will now use game one. Great. Ja, ah, nu har vi bytt bort Qui-Gon mot CT-14. Men de snackar någonting om att man kan köpa karaktärer. Där har vi Qui-Gon. Kommer de gå runt liksom så här som... Och bara chilla lite grann. Det kanske de kommer göra. Men den här är ju... Jag byggde ihop den här. Ska jag få ännu mer pengar bara för att jag bygger ihop den igen? Det måste jag få. Jag måste definitivt få mer pengar. Ja, jag fick ingen blå peng. Det var taskigt. Vi går tillbaka till kantinen. Phantom Menace. Attack of the Clones. Så att jag kan... Varför tänkte inte jag på det här? Jag kan ju köra vilken bana jag vill. Eller vilken film jag vill. I vilken ordning jag vill. Vi bygger ihop den här. Vad hände där? Ursäkta mig. Det är så synd att jag inte kan ha musik. Jag skulle så otroligt gärna vilja ha musik. Den fantastiska Star Wars-musiken. Fick mig med pengar, okej. Okay. Alltså det enda jag gör nu är att jag går och börjar utforska. Jag är nyfiken. Jag är nyfiken lite, den brackare. Så man får helt enkelt välja film. Men du måste följa filmens linje. Det är i och för sig ganska korrekt. Ska vi se om vi kan göra en karaktär bara för att. Vad vill vi ha? Vi har alldeles för lite hår. Nu har jag i och för sig kort hår. Alltså varenda gång när jag skapar karaktär, då har jag haft långt hår. Vad är det här för typ av hjälm? Det ser jättekonstigt. Eller, hjälm, det är en hatt. Kan ta Qui-Gon, så vill vi... Ja, men hörru, titta hit. Fanns ändå ganska må... Kolla då! Hans huvud får... Håret platsar inte på huvudet. Det var jättekonstigt. Okej, okay, men det här kan vi... Alltså, det här karaktärskapar... systemet är ganska tråkigt. Och därför... Så tänker jag, och hoppas jag, att karaktärskaparsystemet i Skywalker Saga kommer vara minst lika bra som det var när alltså, i Lego DC Super Villains. För det var toppen bra. Det var sjukt bra karaktärskaparsystem. Så om det nu skulle vara så att Skywalker Saga är minst lika bra, så kommer det vara episkt. För jag vill och kommer att skapa massor med karaktärer. Jag får bygga ihop någonting där. Jag vänder på stolen också. Det finns ändå en hel del saker att göra här. Jag vänder på... Okay, jag får lite hjärtan och pengar. Vad ska det där byggas till då? Det vet vi faktiskt inte, men det ska vi ta reda på. Hallå! Bandet, spela någonting. Fast ni kan i och för sig inte spela musik så att jag hör det. 1,1% har gjort. Spelar 18 minuter. Hur var det nu? Det var, jag kunde köpa någon karaktär. Hints, vad är det för någonting? Jaha, okej, okay, det var bara så här små hints. Okej, okay, det struntar vi. Här var det någonting. Jag kan köpa en Gonk Droid för 3000 spänn. Det är klart att jag köper en Gonk Droid. Varför gör jag inte det för? Det är klart som korvspad. PK Droid, 1500. Det var en sån. Och så hade vi här Battle Droid. Vi har... Battle Droid Security, vi har Battle Droid Commander, Droidica. 40 000, det var jättedyrt. Och så kommer det förmodligen bara bli dyrare och dyrare. Och dyrare. Jag kanske borde hålla i slanterna lite grann. Men nu har jag faktiskt fått, jag har köpt en karaktär. Och var kommer den fram då? Var kommer den karaktären fram? För nu när jag köpt den, måste jag välja den här. Jag har köpt Gonk Droid och så har jag köpt PK Droid. Jag kan inte välja den.
Det står by, det är bara by. Men kommer de fram? Kommer de fram här eller? Eller kommer de... Kanske kommer på något annat ställe. Ja, strunt samma. Vi bygger ihop den här. Vad blir detta? Vi bygger... Vänta. Vad är det där? Nej, jag ska bovla! Okej, okay, jag bovlade. Och så fick jag en peng. Så sjukt dåligt. Ah, det var snålt. Det var riktigt snålt tycker jag. Jättesnålt. Okej, okay, ja, då har vi gjort första banan. Vi ska ta och fortsätta detta äventyr. Detta fantastiska, intergalaktiska äventyr. Gammalt. Där! Nu har vi Gonkroid. Han är så otroligt långsam. Han kan inte hoppa. Han kan inte göra någonting. Han kan bara gå. Väldigt, väldigt långsamt. Ja, stundtacksamma. Vi ska helt enkelt fortsätta detta äventyr i nästa del. Så se till att inte missa det. Så tumme gärna upp på avsnittet. Skriv en kommentar. Vad tycker du om det här? Har du spelat det? Och hur hypad är inte du för det kommande Skywalker-saga? Det kommer bli awesome. Och ja, se till att du prenumererar på kanalen så att du inte missar avsnitt för denna serie. Men så att du inte missar premiären när det är dags att spela Skywalker-saga. Det kommer bli episkt, magiskt och fantastiskt. Jag är så sjukt hypad och taggad. Det kanske jag har sagt flera gånger, men det tål att ses igen. Hur som helst, vi avslutar här och så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som är Pattan och må kraften vara med dig.